Bra slagen hörna. 3-0. Tre målchanser, tre mål. Den här gången är det Mattias Bjärsmyr. Oskarshamn står med mössan i hand när det kommer finbesök från storstaden Göteborg. Och tappar fullständigt i markeringen. Bjärsmyr får stå inne i målområdet. Han behöver inte ens hoppa. Han bara knoppar in den där.